God morgon, god morgon. Idag är det fredag 5 januari och jag ska snart till skolan. Jag ska bara hämta mina skor. Och jag kan förklara lite senare varför det inte har kommit en video förra veckan. Och jag lovade en video idag, det är därför jag gör en vlogg. För jag har inte kunnat spela in en video. Eller snarare sagt, jag har inte kunnat redigera. Och jag ska förklara det sen, men nu måste jag till skolan. Okej, nu har vi idrott och det är typ så här fritt. Så vi är i omklädningsrummet och ska göra några så här träningspass på YouTube. Så här, trying to be fitness. Nu ska vi kolla på PLL. Och min mobil kommer ladda ur vilken sekund som helst, för jag har 1%, men ja. Alltså det är vårrullar jag typ där. Alltså det är så gott. Nu sitter vi på en nog. Och det är så fruktansvärt tråkigt. Vi håller på att göra ett grupparbete, jag och Disa. Ja. Celler och huvud. Ja! Skitkul! Det här är 16 sidor och vi ska typ göra något. Fick jag ta? Det var för så dålig på en. Men vi ska göra något arbete av det här och jag orkar inte! Nu har vi typ precis slutat och vi ska till centrum! Yay! Så då är jag hemma. Jag köpte ett par jeans som ni såg att jag provade på Gina Tricot. På tal om köp så har jag köpt en GoPro. Alltså, oh my god. Jag köpte den då på Blocket eftersom att det inte går att köpa den i butik. Och han som jag köpte av skulle skicka den idag. Så jag antar att jag får den typ i början av nästa vecka. Men jag kanske gör typ en video. Eller något. Jag vet inte, vi får se. Men så att ni vet, och jag ska ju resa, ut och resa snart. Så jag hoppas att jag kan göra massa bra videos med den. Men nu ska vi dra en lång historia, kort. Vad fan, det heter typ inte så, men whatever. Varför inte har kommit en video? Och varför inte har kommit en video den här veckan är för att jag inte har kunnat tidsinställa. Och för att jag faktiskt inte har tid. Alltså vi har så fruktansvärt mycket i skolan. Och nu tänker ni så här, ah, men det är ingen ursäkt, bla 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 bla. Men faktiskt, alltså vi har ganska mycket i skolan. Och det kommer komma, och veckan innan sportlovet kommer jag ha så fruktansvärt mycket. Så att imorgon har jag bestämt mig att jag ska spela in typ 5-6 videos. Som jag bara ska tidsinställa. Och sen så kommer jag åka bort. Och då ska jag också tidsinställa videos. Så att alltså, det kommer bli ganska mycket spela in imorgon. Så får jag liksom försöka redigera så här en video på... En video imorgon kan jag redigera, en video på söndag, en video på måndag, en video, ja, ni fattar. Och förra veckan så fick jag en hjärnskakning. Jag slog i, eller var det ens förra veckan? Det känns som det var mycket längre sedan. I don't know. Men jag slog i en tegelvägg i skolan väldigt hårt, det var en olyckshändelse och jag orkar inte förklara. Och då fick jag förbud att titta på film, titta på tv, jag fick inte spela datorspel, jag fick inte spela tv-spel, jag fick inte plugga, inte läsa, jag fick inte sitta vid en skärm liksom. Jag fick typ inte hålla på min mobil, fast det gjorde jag ändå. Så att jag kunde inte redigera, jag kunde absolut spela in videos, vilket jag dumt nog inte gjorde. Jag låg mest och sov och hade ont i huvudet liksom. Så att det är därför det inte har kommit en video och I'm so sorry for that, men jag får försöka kompensera er. Men ja. Nu ska jag sluta prata. Nu tänkte jag bara naglarna. Tror jag, för jag tycker jag absolut har hittat. Och utöver detta tror jag dessutom att så här, man måste fortsätta komma ut tills att det inte längre är en grej. Exakt. Alltså tills folk inte längre bara, va?
åh, va? Shit, grattis. Eller typ... Så nu har jag bara latat mig och kollat på YouTube och typ väntat på att mina naglar ska torka, men de är klara. Och nu ska jag faktiskt skriva ett personligt brev. Jag vet inte om ni vet, men jag och min kompis hade prao på ICA Maxi och nu vill vi jättegärna ha sommarjobb där. Så jag ska skriva en ansökan. Nu har vi ätit och jag sitter och äter lite på min Aladdin-ask. Onyttigt som vanligt. Nu tänkte jag faktiskt börja redigera den här vloggen. Och skicka in min ansökan. Ja. Typ redigerat dagens material än så länge. Och nu ska vi äta efterrätt. Typ glass och blåbär eller vad det var. Stopp för mamma. Nu är klockan 11:30 och jag ska sova. För jag ska upp tidigt imorgon och plugga och förhoppningsvis gymma om jag orkar. Men jag hoppas att ni har tyckt om dagens vlogg. Och glöm inte att gilla och prenumerera, så hörs vi. Godnatt!